partire. Partire il campo di...
Thank you.
Thank you.
Då blir det inte nu, ringer du honom och ser på Karolina snart där. Det stämmer så bra, så bra. Men det har ju fått en... Ja, rimlig solid ut. Tredje, nu var det helt stopp där istället. Ja, se. Visst. Som vi för, det blir ett äng som nu lyckas ta sig förbi till slut. Det är en skola här! Det är en skola här! Det är en skola här! Det är en skola här!
som snurrar bort sig lite grann där. Thank you.
Jonas Tång och Lars Henriksson på mål. Kanske köra helt fritt, får vi se om... Nej, om kommer ut som...
Han går där nu då. Ja, men då får ni bil med oss är det helt i fred. Ja, det får han göra, men han måste åka fort också för att kunna hålla undan här. Ja, hålla med oss i mig. All right.